Man får gratulera till priset Årets e-handel, Ideal of Sweden. Varför vinner ni det här? Ja, vi, om man kollar just på e-handel så har vi verkligen lyssnat på våra kunder, vad de vill ha och anpassat vår e-handel efter det. Det ska vara väldigt smidigt för dem att handla. Vi jobbar mycket med inspirerande content, blandat med produktbilder och ja, det kan du svara ja, på. Ja, en bild säger mer än 1000 ord är väl sammanfattningen på hela greppet som är sajten då. Sen så ska ju tilläggas att den har byggts på ett halvår och den performar som ingen annan sajt. Så att det finns en bra grundplåt så att säga i den. Får inte gå långsamt heller. Mycket bilder och snabbt helt enkelt. Sen har ni lyckats sätta en kategori och göra den angelägen och spännande. En kategori som kanske inte är så, alltså kablar och mobiltillbehör är kanske inte det första man tänker på som engagerande. Men där har ni lyckats positionera er. Mm. Ja, men när vi började, jag och min medgrundare Joakim, vi kommer från 3, operatören. Så när vi stod där, då var det i stort sett bara svarta och vita och en del transparenta plastskal. Så det var väldigt tråkigt och vi såg en lucka på marknaden där egentligen. Att kunna göra någonting, göra kategorin sexy helt enkelt. Så vi fokuserar mycket på mode och trender och core-målgrupp idag är ju kvinnor. Och hur ska ni fira det här då? Ja, men kvällen är ung, det finns ett till pris att vinna. Det tänkte vi göra. Vi siktar på total, vad heter det, Grand Slam? Ja, exakt. Grattis igen och lycka till framöver. Tack så jättemycket. Tack så mycket.